Pierre's hörna. Hejsan och välkomna till Pierre's hörna. Det här är ungefär som Tottes hörna, om ni har sett det, fast det här är jag då, Pierre. I dagens avsnitt så har vi fått lite frågor som jag har här i min mobil. Och sen så har vi fått ett tema där vi ska leka lite charader. Och i slutet så kommer ni få en mailadress som ni kan maila frågor till om ni vill. Okej, då börjar vi. Första frågan har vi från Matilda, 10 år, Norrköping. Hej Matilda. Hon skriver så här. Hej Pierre, jag tycker att din station äger din kanal alltså. Kan du lägga upp fler avsnitt av Pierres hörna? Ja Amanda, det kan jag. Och det kommer komma 8 stycken. Nästa fråga, Agnes från Göteborg, 7 år, undrar. Hej Pierre, jag älskar din tv-show. Kommer du att göra fler avsnitt? Och en till fråga som hon har är. Hej Pierre, jag tycker jättemycket om din show. Jag tycker att det däremot skulle vara lite roligare teman. Och som första då så här. Det kommer att komma bättre teman. Och så vi kommer göra fler avsnitt. Och nästa vecka kommer vi även att busringa lite. Och ja, det var frågorna där. Nu kör vi charader då. Och den här veckans tema är djur. Och då ska jag köra 3 djur och ni ska gissa vad det är. Kanin. Kanin, det är rätt, bra gissat. Nästa djur då. Tiger. Tiger är rätt, bra gissat allihopa. Nästa djur, sista. En arg örn. Och det är rätt, bra jobbat. Och ni som inte gissade, det är bra kämpat ändå, men tyvärr. Nästa vecka så kommer det bli helt spacigt. Det kommer bli helt tokigt. Och det kommer bli helt galet liksom. Men det som är lite nu har ju sommarlovet slutat för de flesta. Och då är det nämligen så här att jag kommer att sända på helgerna någon gång. Eller så kommer jag sända någon gång på någon vardagskväll. Så håll utkik på min sajt. Hej då. Det är Pierres hörna, det är Pierres hörna, yay. Och kom ihåg, likea och prenumerera redan nu. Nej, varför...